Potenser är någonting man kallar när man gör en upprepad multiplikation. När man använder 10 som bas, alltså siffran 10 så här, så är det så att man kallar det för 10 potenser. I det här fallet så har man multiplicerat 10 gånger 10 13 gånger. Och då kan man istället för att skriva det 13 gånger så kan man skriva det som om man skriver 10 upphöjt till 13. 13 talar om att jag har multiplicerat 10 med 13 tior så att säga. När man tittar på 10 potenser så kallas 10:an för bas. Och den här siffran som står här uppe för exponent. Om man går vidare här nu så ser man att här har vi talet 10. Då blir 10 potensen 10 upphöjt till 1. Det är en 10 upphöjt till 1. 100. Då är det ju egentligen 10 gånger 10. Då har vi 2 tior. Då blir det 10 upphöjt till 2. Och så vidare. Här nere på biljon så tar man alltså 10 gånger 10 gånger 10, 12 gånger. Då kommer vi upp till en 10 upphöjt till 12.